Hello guys and welcome back to my channel. My name is Shewa. For those three that are new to my channel, welcome. So today I decided to create this summer slash spring makeup look for you guys. I actually uploaded a video on Instagram and a lot of you were asking me to do this tutorial. I actually already filmed this tutorial, but I don't know what was happening to my laptop. It just wasn't working. So I just had to refilm, and I just didn't like the way it came out. Like it was just messy. Let me just use the word messy. So I'm back now with this look. I hope you all enjoyed this video. Please don't forget to like, comment and subscribe, and I'll see you all in my next video. Det var första gången vi möttes. Våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg det igen? Du vill ha icy little fingers. Då du vet det chalas. All in, ingen broms, schackmatt på din vänster hand. Du är så viktig baby. Ja, du Aliu. Du är försiktig baby. Men du gav mig en chans. Det är 50-50 baby. Men det är balans. Jag växlar upp med dig baby. Ingen annan. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Aldrig titta på någon annan. Varför du med annan? Kom var med mig baby. Aldrig lita på någon annan. Finns ingen annan, jag vill ha min chokarina. Måsa och säg ingen sinna. Jag kommer alltid ride with you. 100 gubbar klart jag die for you. Du är så viktig baby. Ja, du Alias. Du är försiktig baby. Men du gav mig en chans. Det är 50-50 baby. Men det är balans. Jag växlar upp med dig baby. Ingen annan. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Visa mig vart det finns. Du kommer väl till min city? Nej, jag vet att det finns. Kom det är bra lives and all nights, yeah. Jag vet att Gemini kör det. Skön social, smart good lady. Jag tvivlar det. Visa mig vart du finns, yeah. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv Det var första gången vi möttes. Våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg det igen? Du vill ha icy little fingers. Då du vet det chalas. All in, ingen broms, schackmatt på din vänster hand. Du är så viktig baby. Ja, du Aliu. Du är försiktig baby. Men du gav mig en chans. Det är 50-50 baby. Men det är balans.
kommer väl till min city, nej. Jag vet att det finns. Kom det är bra lives and all nights, yeah. Jag vet att Gemini kör det. Skön social, smart good lady. Jag tvivlar det. Visa mig var du finns, yeah. Det var första gången vi möttes. Våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg igen? Du vill ha icy little fingers. Då du vet det chalas. All in, ingen broms, schackmatt på din vänster hand. Du är så viktig baby. Ja du Aliu. Du är försiktig baby. Men du gav mig en chans. Det är 50-50 baby. Men det är balans. Jag växlar upp med dig baby. Ingen annan. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Aldrig titta på någon annan. Varför du med annan? Kom var med mig baby. Aldrig lita på någon annan. Finns ingen annan, jag vill ha min chokarina. Låsa och save, ingen sinna. Jag kommer alltid ride with you. 100 gubbar klart jag die for you. Du är så viktig baby. Ja du Alias. Du är försiktig baby. Men du gav mig en chans. Det är 50-50 baby. Men det är balans. Jag växlar upp med dig baby. Ingen annan. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Visa mig vart du finns. Du kommer väl till min city, nej. Jag vet att det finns. Kom det är bra lives and all nights, yeah. Jag vet att Gemini kör det. Skön social, smart good lady. Jag tvivlar det. Visa mig var du finns, yeah. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv baby. Det var fan ingen dans på någon ros innan jag träffade någon som det. Du är mitt liv Det var första gången vi möttes. Våra blickar bara möttes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg igen?
Du vill ha ice little fingers. Då du vet det chalas. All in, ingen broms, schackmat på din vänster hand.